Alltså det var ganska svårt i början och jag var oerhört nervös innan jag skulle gå på första gången av Må bra med kultur. Och då mådde jag betydligt mycket sämre än vad jag gör idag och fick ångest att vara bland mycket människor och så. Så mamma fick liksom så här pusha mig verkligen för att jag skulle komma dit första gången. Men sen så blev det ju bättre och bättre och istället för att även om man var trött när man liksom gick dit så fick man oftast mycket mer energi när man kom därifrån. Och det har varit som en trygghet att ha en rutin och komma till en grupp som man liksom ändå känner lite. Och där man vet att det liksom är okej precis som det är. Det går inte att lösa alla problem kognitivt. Utan det är jätteviktigt att använda alla sina sinnen, hela sitt jag. Och det är kanske där man får börja med vissa patienter som mår jättedåligt, som är väldigt utmattningsdeprimerade och så vidare. De måste komma tillbaka till det som är liv. Känna att jag klarar något, jag tycker något är roligt, jag vill något. För den känslan kan ju ha fullständigt försvunnit. Och kultur i vården, det finns evidens på att det påverkar våra stresshormoner, de sjunker. Dopaminet ökar. Det finns ju evidens på det också, hur läkande det är att jobba med sina händer, att ta jord, så några frön, se hur det kommer upp och växer. Alltså jag har ju sysslat med saker som jag mår bra av. Jag mår bra av att skapa och jag mår bra av att vara ute bland växter och så också. Så det här är ju närt själen. Här i Gamla Linköping i Täppan då, i en anpassad trädgård. Hållit på att fixa i den trädgården och rensa ogräs och så. Och planterat en del nya plantor och sånt också. Och skördat lite av grönsakerna också. Sen har jag varit med i Naturcentrum i trädgårdsföreningen här då. Alltid första gången när vi träffas då så sätter vi oss i en grupp. Och sen så får alla berätta lite om sig själva och vissa berättar ju mer och andra talar bara om vad de heter. Och jag vill ju inte ha reda på allt heller om personen i fråga utan att det är upp till var och en utav de som kommer hit att de berättar hur mycket de vill. Och man ser ju för varje gång att de längtar ju till nästa gång för att de tycker det är så roligt att komma hit. Förutom att vi jobbar i trädgården här på Naturcentrum så åker vi även ut i skogen. Då går vi olika små stråk och som vanligt så har vi alltid med oss fika. Så går vi runt och tittar och bara lyssnar. Och vi bara är och vi kan gå och vara tysta en hel halvtimme och inte någon säger någonting utan vi bara njuter utav allt. Tystnaden och sen då fågelkvittret. Man får ju så mycket energi utav när du är ute i naturen. Och det är ju många utav deltagarna som kanske inte haft någon lust hemma. Och sen då har de kommit hem och kanske börjat styla om sin lägenhet och de har fått intresse för att börja måla och sen att de liksom kommer ut och tar kontakt med andra människor. Att de kommer ut ur sitt skal, de som bara suttit hemma. Just psykisk ohälsa är ju jätteviktigt. Att du kommer ut upp ur sängen, kommer till en grupp där det finns andra i samma situation. Det är då det börjar hända något viktigt och väsentligt i ditt liv. Som stärker dig rent mentalt. Som gör att du får lite energi och nöjd med dagen i alla fall, även om du är sjukskriven. Du får kontakt med ditt inre och dina känslor i den skapande verksamheten, oavsett om det är lera eller målning. Du får andra upplevelser helt enkelt. Du blir glad. Jag kan gissa att de flesta som har varit på skapande verksamhet går därifrån och är jätteglada. Jag går hem och nöjd med mig själv. Jag har klarat av något. Jag hade kul. Genom att göra saker så kan man ju uttrycka saker med känslor och så som man kanske inte har ord för.
Men för mig har det varit så att jag tycker inte att det har passat mig så bra att sitta och prata med någon, utan det har varit bättre för mig att göra saker. Jag brukar måla med så här akrylfärg på sån duk i Må bra med kulturen. Ja, det har varit väldigt bra. Jag har fått bort en del av min prestationsångest och jag har börjat måla mer liksom själv och så efter det också. Och sen så får det bara bli det blir. Sen så kan man, ja, blir man inte nöjd så kan man måla över eller så bara får det vara. Så det, ja.